Sådär, vi har lyckats att göra en början på spelet. En sak som jag är lite missnöjd med faktiskt måste jag erkänna är själva kameran. Det känns inte som om den filmar sådär himla bra. Jag vill ställa om kameran lite grann och få kameran att visa lite, att den ska liksom följa med spelaren lite grann så att jag ser kameran röra sig när spelarna rör sig. Jag vill skapa en koppling helt enkelt mellan kamerans position och spelarens position. Det jag vill göra är att tänka mig bollen här och kameran, och när jag rör bollen ska även kameran som filmar det hela röra på sig en aning. Jag vill skapa mig en vektor mellan bollens position och kamerans position. Och när jag håller på och spelar och uppdaterar spelarens position så ska kamerans position följa spelaren. Så jag vill skapa en koppling mellan spelarens position och kamerans position helt sonika. Så vi tar väl och gör det där. Det kan bli kul. Så spelet som vi har just nu ser ut och fungerar på det här sättet. Spelbrädet. Ja. Det finns några saker jag vill ändra på här. Dels vill jag ändra på att vi ska titta lite annorlunda. Vi har inte rört våran kamera. Jag vill titta ungefär som det finns i scenvyn här. Jag vill titta lite snett uppifrån. Jag tar och markerar min kamera och så tar vi och vinklar kameran lite grann. Exempelvis 10 och sen så vinklar vi ner den, säg 45 grader. Ja, när börjar det likna någonting? Om vi tittar på hur det ser ut nu. Så har vi då, ja, det där börjar se snudd på okej ut tycker jag. Men vi vill ju att kameran ska röra på sig också. Kameran ska följa spelaren. Jag tar bort den här Maximize on Play än så länge så vi kan se lite bättre. Jag vill att kameran ska följa spelaren. Så spelaren rör ju på sig. Vi gör som så att vi tar och flyttar kameran till spelaren. Så där. Nu har vi en player och playern har kameran som ett barn. Vi tittar vad som händer. Trycker på play. Oj. Hela spelbrädet rör sig. Det där var ju inte riktigt tanken. Absolut inte tanken. Det där blir lite bökigt spel att spela på det där sättet. Vi tar bort den här kameran istället och lägger ut den så att den inte längre är ett barn till player. För på det där sättet så kan vi ju inte riktigt spela det hela. Jag vill ha ett skript som kontrollerar min kamera. Så på vår kamera så lägger vi till en komponent som vi kallar för Camera Controller exempelvis. Camera Controller ska vara ett nytt skript så vi create and add det där. Vi ser så har skriptet landat på fel ställe så vi flyttar in skriptet i skriptskatalogen. Och nu ser vi att kameran innehåller olika komponenter, bland annat en Camera Controller. Och den här Camera Controllern är den som vi vill hantera nu. Hur ska vi då göra det här? Jag vill ju ha reda på en vektor som vi sa tidigare. Jag vill ha spelarens position och kamerans position. Och sedan när spelaren ändrar sin position så ska även kameran ändra sin position för att matcha det där helt enkelt. Så hur tar vi och löser det där? Ja, till att börja med så vill jag ju kunna ta reda på var någonstans är våran position just nu. Så vi tar väl och sparar undan vi lägger till en vektor 3 för det är ju det som vi vill ha. Vi vill kalla den här vektor 3 exempelvis offset eftersom det är just en offset som vi vill hantera på det här. Så hur ska vi då göra det här? Vi behöver då starta det hela med att ta reda på var är vi för tillfället. Så
Var vi är för tillfället kan vi ta reda på genom att fråga vår transform.position. Så vi sparar undan. Offset är lika med transform.position. Nu vet vi var våran position är när vi startar spelet, var kameran har sin grundposition. Det vet vi nu. Så det vi vill göra är att ta reda på var någonstans är vi i varje frame så att säga. Update is called once per frame. Det låter ju som helt rätt ställe att sätta det här i. För att få reda på var vår kamera nu ska vara. Här har vi tagit reda på var kameran är från att börja med. För att ta reda på var kameran är i varje frame så borde vi fråga spelaren var är spelaren och plussa på våran offset. Offset är ju avståndet eller riktningsskillnaden eller rätt vi säger avståndet. Avståndet mellan kameran och spelaren när vi börjar, den är ju rätt så att säga. Om vi tittar tillbaka på vårt program, när spelet börjar, jag tar Maximans onplay här igen, när spelet börjar så att säga, är ju kamerans position korrekt. Och den vill jag ju kunna komma ihåg. Så allt eftersom spelaren rör sig så vill jag helt enkelt ändra kamerans position till att vara spelarens position plus offseten. Det vill säga det som det var från början. Och ändra. Jag vill ändra den här och det gör jag genom att helt enkelt säga att positionen för kameran just nu är ju transform.position. Den här positionen ska vara spelarens position plus offseten. Spelarens position får vi reda på att fråga spelaren var den är någonstans och ta dess position. Jag säger player.transform.position plus den här offseten som vi hade. Det är ju playerns position som jag vill hantera, men playerns position, där måste jag ju kunna ta reda på vad är spelarens position. Vi skapar oss ett spelobjekt som vi helt enkelt kallar för player, för jag vill kunna ta reda på var är spelarens position. Så vi skapar oss ett gameobjekt som vi kallar för en player. Vi gör det här spelobjektet publikt för att kunna nå den ifrån Unity. Så nu har vi skapat ett spelobjekt player och vi frågar här därefter vad har den här playen för transform. Vi sparar det här skriptet, hoppar tillbaka till Unity och ser vad som händer. Vi trycker på play-knappen. Och vi fick en unassigned reference exception. Vi trycker på stopp igen. Ta bort den här Maximize on Play och trycker på play-knappen. Förlåt. Vi får ett error här nere. Vi stänger av det här och tar fram konsolen. Om vi inte har den redan så finns den under Window och General. Här ligger konsolen så vi kan ta fram den här. Konsolen är ett extremt bra ställe där kommer alla felutskrifter fram nämligen. Felutskriften lyder: variabeln player som finns på camera controllern har inte blivit assignad. Om vi kikar på vårt skript här så gör vi ett gameobjekt och sen så använder vi det här gameobjekt men vi berättar aldrig vad är det här gameobjekt för någonting. Eftersom vi gjorde vårt gameobjekt publikt så kan vi nå det här ifrån Unity. Här ser vi i vårt skript så har vi den här publika variabeln player och det är ju player som vi refererar till i skriptet men ingenstans berättar vi vad är player för någonting.
Jag behöver koppla ihop variabeln i mitt skript med vår player. Det här är mycket smidigt att göra. Jag tar våran player, klickar och håller inne och drar helt sonika playen till det där. På det sättet så ser vi att vi fick transform-ikonen upp och nu vet jag att player som jag refererar till i skriptet har blivit ihopknutet med den playern som vi har. Jag tar och klärar det här. Väljer Maximize on Play. Trycker på play-knappen. Och ser nu att kameran följer så fint efter min spelare. Varje update kommer kamerans position att ändra på sig. Och det jag tar reda på är transformen för spelaren som vi har där. Transformen för spelaren ändrar ju på sig. Om vi tar bort Maximize on Play, håller de här nedtryckta, så ser vi att allt eftersom spelet går så ser vi hur X, Y, Z led ändrar sig. Och jag kan dessutom se uppe i inspektorn att transformen för den här hela tiden ändrar sig allt eftersom min player rör sig över ytan. Transformen för den här spelaren, det vill säga position och riktning för spelaren, kommer hela tiden att matas in. Trycker bort den där. Transformen för den här kommer hela tiden att matas in till min kamera. Och jag ser till att offsetten mellan kameran och spelaren hela tiden är konstant. Och på det sättet så kan jag då helt enkelt se till att kameran rör sig med spelaren. Och det var ju, alltså det var ju precis det som jag hade hoppats på att vi skulle klara av